Krypto, kackerlackor och en klart svagare arbetsmarknad. Vad händer i amerikansk ekonomi nu när den federala nedstängningen är över och de som styr världens största ekonomi inte längre flyger i blindo? Det här är Världsekonomin. Ja, Claes Måhlén, det är en fråga till dig. Är du glad nu när du kan se lite mer vad som pågår i amerikansk ekonomi? Egentligen så kan vi ju fortfarande inte det, för det kommer ta tid innan vi får den vanliga skörden av data. Så det är, jag skulle säga att egentligen in på nästa år, i januari så borde det vara som vanligt, alltså det vill säga de vanliga tidpunkterna för release av data återkommer, men fram till dess så kommer det vara rätt hackigt och när Fed träffas i december till exempel, amerikanska centralbanken, så har de inte egentligen ny data på de områden de skulle vilja. Så vad gör de då? De drar lite i spakarna utan att kunna titta. Ja, men det är väl en jättebra fråga, för att det är väl upp till varje ledamot. Ska man svänga mer eller mindre på ratten om man inte ser? De flesta tycker kanske svänger inte så mycket. Men det beror ju på vart man är på väg. Och just i Feds fall så är det ju bilden som i alla fall de flesta ledamöter verkar ha, att penningpolitiken fortfarande är åtstramande. Det vill säga räntenivån är högre än någon typ av genomsnittlig eller neutral ränta. Och givet att du inte har så mycket information, alltså vi kan ju komma tillbaka till det, men information finns ju, men inte den vanliga informationsskörden. Ja, då kanske man ska sänka, ta det säkra för det osäkra, liksom försäkringssänkning. En andra verkar luta mot att ja, men då vill jag vill ha mer information för att fortsätta att sänka. Så att det kommer inte vara en entydig bild, tror jag. Mm. Vi ska prata om riskerna i den här amerikanska ekonomin, där man alltså fortfarande inte kan se särskilt långt och ändå måste dra i spakar bara för att det måste man. Krypto, kackerlackor och klart svagare arbetsmarknad, sa jag i min inledning. Ska vi börja med arbetsmarknaden? Är den klart svagare? Det är väl egentligen den data som pekar mest nedåt, kan man säga. Och vadå? Vi har ju inte data. Jo, vi fick ju payroll-siffran förra veckan, den var ju från september. Det är ju det som vi oftast tittar på i marknaden, den makroekonomiska statistik som väger tyngst av all data i världen, amerikansk månatlig jobbsiffra. Och den består ju av lite olika delar. Det är då den här sysselsättningssiffran som brukar vara den som drar till sig mest uppmärksamhet. Den visar ju typiskt då på förändring mellan månader. Nu är det så att den data vi fick förra veckan, den är från september, så det är ganska många månader tillbaka. Det här kommer annars väldigt tidigt, kommer första veckan i månaden för månaden innan, så det kommer ju väldigt snabb insamlad data. Som den nästan alltid är fel. Det har vi pratat om tidigare, eller hur? Exakt. För det är ett svårt läge. Nu har vi haft den här mörkläggningen på grund av den federala nedstängningen. Finansminister Scott Bessent var ute i söndags och sa att den här nedstängningen orsakat ett biljonernas hål i amerikansk ekonomi. Men i övrigt så var han, ja men det rullar på. Så vi har haft en nedstängning, vi vet inte vad som pågår. Samtidigt har det hela året pågått ett väldigt stort ekonomiskt experiment i USA med den här tullpolitiken, Donald Trumps ekonomiska politik i allmänhet. Alla väntar på hur det här ska slå ut. Nu kommer det ta längre tid att veta någonting om det på grund av den här nedstängningen. Är det, kan man säga så, Claes? Ja, men och framförallt då så är det ju inflationsdata som saknas, och där är ju, det var ju det man tänkte sig först skulle påverkas av tullarna, och det har ju så vitt vi vet inte blivit de riktigt stora effekterna än så länge i alla fall, men det kan ju fortfarande komma. Vi ser ju fortfarande ganska förhöjda inflationsförväntningar i konsumentundersökningar som har fortsatt rulla ut, så att den informationen saknas och kommer ju saknas i stor utsträckning fram till Feds möte. Och det är ju ett av deras två mål då, just inflationsnivån. Så det är ju jätteviktig data. Och sen när det gäller arbetsmarknaden ska man ju komma ihåg att och det har vi ju pratat om åtskilliga gånger, att det gäller ju också det här med arbetskraften som ju inte växer på grund av minskad invandring som tidigare. Och det gör ju att
det är ju en orsak till att sysselsättningstillväxten är svagare är kanske inte bara efterfrågan utan också att tillgången på arbetskraft är mindre. Just det, för att det här begreppet jobblös tillväxt är ju inte någonting som ekonomerna brukar tjoa och heja för. Men det börjar man ju se lite dyka upp nu i rubriker och makrosituationen i USA. Att ekonomin tuffar på, men just att den här arbetsmarknaden är svagare. Jobblös tillväxt, vad är det för konstigt djur? Hur lyckas man få till det? Du nämner om man ska utvisa massa människor så kan det spä på en sån här utveckling. Men det finns ju andra saker som kan leda till det. Ja, och då är det ju såklart, tankarna går ju till AI som vi pratade mycket om förra veckan. Men det handlar ju om produktivitet. Och man kan säga så det där vi är i till exempel Sverige just nu i början på en återhämtning, då är det nästan alltid jobblös tillväxt. Det vill säga företagen har lite slack i organisationer, alltså alla är inte fullt sysselsatta och när efterfrågan kommer tillbaka växer snabbare, då behöver man typiskt inte börja med att återanställa folk om man har gjort så med folk, utan man liksom kan se till att alla på kontoret eller i företaget blir mer sysselsatta. Och då ser vi liksom den här jobblösa tillväxten som istället syns i makrodata då, i form av ökad produktivitet. I USA är man inte riktigt där i cykeln, utan där har det snarare varit att tillväxten har tuffat på och det är egentligen under 2025 man har sett en liten inbromsning i tillväxten. Så att rent cykliskt eller konjunkturellt så är det inte naturligt att USA nu skulle ha den här klassiska jobblösa tillväxten som man har i början av en återhämtning. Utan då är det istället det här, kan det vara så att företagen har kommit på att AI gör att de inte behöver ha lika stor personalstyrka? Och där ska man ju vara skeptisk för att det är ju antagligen så, alltså företagen kanske säger det och det är ett bra sätt, inte minst mot aktiemarknaden, att visa att man är snabb på att använda sig av den nya tekniken. Men jag skulle gissa att det här är ett ganska litet fenomen i bredare sektorer än så länge. Mm. Så alla väntar på att kunna säga någonting mer säkert om effekterna av det här ekonomisk-politiska experimentet i USA som Donald Trump innebär, oavsett vad man tycker om det. Förra veckan pratade vi om Brexit, ny forskning som visade att det blev inte dåligt, det blev värre rent ekonomiskt för Storbritannien, men att det inte blev den här totala kraschen, finanshimlen som ramlade ner över skyskraporna här i London och krossade allt i sin väg, vilket en del hade förväntat sig, utan det blev snarare den här ekonomiska pyspunkan, men som faktiskt blev värre. Och en stor förklaring till hur det kunde bli som det blev här i Storbritannien är ju att osäkerheten i sig, i det fallet handlade det om Brexit, ledde till att företag helt enkelt inte investerade. Man väntade på klara besked från politiken. Vad är det egentligen som händer? Vad blir effekterna här? Vilken typ av skilsmässa är det vi ska gå igenom med EU? Blir det något handelsavtal? Hur kommer det se ut? Och att bristen på de här investeringarna och att de blev mindre och tog längre tid och att många av dem pausades, effekterna på tillväxten blev väldigt stora. Skulle det vara någonting liknande man eventuellt ser just nu i amerikansk ekonomi? Att osäkerheten i sig gör att man håller igen, vilket kan leda till lite av det här som vi eventuellt ser nu i den data som börjar komma. Ja, men det är ju en rimlig oro. Men när det gäller just investeringar så har ju alla andra investeringar i princip överskuggats av de enorma investeringarna inom AI. Och där finns det ju inte något sånt samband alls med tullar, för att där investerar man ju så det knakar. Och det är ju fortfarande det har ju tidigare varit en liten del av ekonomin, men den har ju vuxit så otroligt snabbt att det har gett ett betydande avtryck även i makrodata och drivit investeringar framåt. Så att på det sättet så är ju det här två teman som är i stort sett helt frikopplade, det vill säga amerikanska nationalismen som den uttrycks i handelskriget eller tullar mot omvärlden, och sen det här liksom AI-temat då som ju verkligen frodas även liksom säkerligen också i ett tag till när det gäller investeringar. För det gjorde vi ett helt avsnitt om för några veckor sedan, om att
eller hypotesen som jag tror att jag drev för dramaturgins skull där, att Trumps presidentskap har blivit räddat av AI, att det där drivs av någonting helt annat som inte har med Donald Trump att göra, och det har hållit uppe tillväxten, hållit uppe investeringarna och hållit igång amerikanska ekonomier som annars hade tagit mycket hårdare slag av den politik som han för på andra områden. Så skulle det kunna vara så att om man, jag vet att det är svårt att separera de här sakerna, men att om man plockar bort AI och de investeringarna så kan man eventuellt se en liknande mekanism i resten av ekonomin som då har eventuellt större effekter på sysselsättningen. Ja, och där kan det ju vara så att, exakt det du är inne på, att där kan man ju ha det här jobblösa tillväxten, för det är inte så att det inte krävs folk för att skapa datacenter och så vidare, men det är ju typiskt en sektor som är mindre sysselsättningsintensiv än om man ser till exempel en byggboom då, som ju kräver väldigt mycket arbetskraft. Så att på det sättet kan man säga att mixen, det är inte så mycket den här återhämtningseffekten, eftersom ekonomin inte har ju faktiskt vuxit långsammare som det ser ut 2025 än 2024, utan det är snarare mixen av tillväxt som är mindre sysselsättningsintensiv. Så att när vi tittar på BNP kontra sysselsättningsskapande, ja, då är det logiskt att eftersom tillväxten har drivits i mycket större utsträckning än vanligt av den här typen av investeringar, då skapas inte så mycket jobb relativt tillväxtnivån. Just det, så att det kan vara så att den här AI-boomen döljer en ekonomisk pyspunka alla Brexit, men det är för tidigt att säga. Ja, men vi vet ju till exempel att bostadsmarknaden, som ju liksom egentligen fortfarande lider av den höga räntenivån, och då menar jag höga räntenivån i USA relativt hur det såg ut före och under pandemin, då ju många amerikanska hushåll band sina bolån och har ju därmed men det är ganska starka incitament att inte flytta, eftersom när man gör det i USA så får man ett nytt lån och då får man ju binda sin ränta till en betydligt högre ränta än tidigare, och det skapar liksom en inlåsningseffekt kan man säga, vilket liksom gör att hela den sektorn är ju liksom i någon typ av recession, i alla fall lågkonjunktur då. Så att definitivt är det olika delar av ekonomin som är på helt olika nivåer. Mm. Låt oss prata om kackerlackorna då, riskerna. Kackerlackor, det här Jamie Dimon från hur talar han sitt namn? Jag säger alltid fel där. JP Morgan i alla fall. Jamie Dimon. Ja, jag döper alltid om honom, tror jag. Från JP Morgan använder det här ordet kackerlackor om spelare inom det som poetiskt kallas för skuggbanksystemet. Vi pratar alltså om riskerna inom private credit, inte minst i USA. Vad är private credit, Claes Måhlén? Ja, men det är ju när privata bolag, alltså privata i bemärkelsen att de inte är noterade på börsen, lånar pengar inte i banksystemet utan i liksom olika typer av lösningar som ligger utanför banksystemet. Så att det kan ju vara liksom investerare som vill placera sina pengar genom att låna ut dem till den här typen av företag. Och så kan man ju tänka sig att de investerarna tar in sitt kapital från andra, i slutändan kanske retailkunder, alltså privatpersoner som placerar dem i en fond och så lånar man ut där. Så det finns ju olika typer av lösningar, men det typiska ska ju vara att det inte är de traditionella vägarna det här går igenom. Ja, men det här är en sektor som har växt väldigt mycket och det finns ett narrativ som har blivit allt starkare, skulle jag säga. Jag vet inte vad du tycker där, men sen finanskrisen 2008 så kom reglerarna och politikerna in och skulle med viss rätt styra upp banksystemen för att de då hade varit med och skapat den här jättekrisen som innebar en sån katastrof både för världsekonomin och människor i allmänhet. Och då skulle man styra upp Wall Street och då kom man in med regleringar och inte minst kapitalkrav på de traditionella bankerna. Men får man höra allt mer, vad som då hände var att eftersom man i någon mån överreglerade det traditionella banksystemet så flyttade väldigt mycket verksamhet ut i då skuggbanksystemet som låter läskigt i sig. Och där har det då kunnat byggas upp risk
kackerlackor, säger en del. Men det har kunnat byggas upp en typ av risk som inte hade varit möjlig i det nu överreglerade banksystemet. Och det här är faktiskt, säger en del, inte minst de som kommer från traditionella banker, det kan vi prata om, en större risk än någonting som hade kunnat uppstå i det vanliga banksystemet. Vad ska man tro om det narrativet? Ja, men det konstaterar väl det som vi vet, att om det är mindre transparent så är det större risk, eller i alla fall potentiellt större risk. Och det var ju det som var en viktig ingrediens i finanskrisen, att det var ju just ompaketering och liksom, kan man säga, finansiell innovationskraft som gjorde att det var väldigt svårt att förstå vilka risker som fanns i systemet. Och då var det ju ompaketerade amerikanska bolån med lägre kreditkvalitet än det slutliga betyget som den här, eller slutliga ratingen som de här lösningarna fick. Och det spred sig över hela världen till massor med institutioner och så vidare. Så att absolut så ska man ju vara vaksam på när saker inte är transparenta, och som du säger, banker i USA, även om amerikanska banker är mindre reglerade än de var på piken, det har ju avreglerats också, så är det fortfarande ganska hårt reglerat och transparent. Och det är dessutom publika bolag i stor utsträckning, vilket ju innebär att även investerare, inklusive aktieinvesterare och analytiker, tittar på det här. Så att det finns ju många, så att säga, vakthundar runt banksystemet, inklusive de myndigheter som är satta att titta på det. Vilket ju inte är fallet när det gäller privata krediter. Så att på det sättet så absolut så är det ju potentiellt större risker. Samtidigt som du inte är så orolig, eller? Du låter inte så orolig över detta. Det här pratas väldigt mycket om. Jag är inte så orolig. Nej, men för att det... Och en anledning är ju att det inte lånas, att det är inte riktigt den kredittillväxten. Vi har ju pratat mycket om investeringen inom AI, och det är ju typiskt inte lånefinansierat, utan det är ju aktiekapitalfinansierat. Och bolagssektorn, näringslivet i stort är ju, och det finns alltid fickor av svaghet. Det gör det även inom banksystemet. Vi hade ju liksom Silicon Valley Bank som ju ett känt exempel på det, som ju inte drog med sig särskilt mycket i sitt fall. Alltså makromässigt menar jag nu. Det finns alltid liksom sparare och investerare som förlorar pengar, men liksom att det ska bli de här stora effekterna. Och det är ju så, när man har varit med om finanskrisen under sin karriär, så kommer, framförallt om man var yngre, tror jag, så kommer man leta efter en ny finanskris som har liknande mönster. Och det är ju ofta så med kriser att de tenderar ju att upprepas, men inte så snabbt. Nej. Som bara efter liksom 15-20 år. Utan, så att jag tror att den typen av kris är, av fler skäl, inte bara för att det är för nära in på finanskrisen, men liksom vi har inte riktigt de ingredienserna för att det ska bli den typen av kris. Alltså för det som händer då i sådana kriser, det är liksom att det blir stress i systemet, och framförallt om det handlar om banker, men där vi tänker oss att liksom massor med utlånade pengar helt plötsligt blir osäkra, ja då drar alla som lånar ut pengar öronen åt sig, och så blir det som brukar kallas credit crunch, det vill säga mängden utbud av krediter, tillgängliga krediter i systemet minskar, och då får vi liksom en åtstramning som är typiskt mycket värre än en ränteuppgång, och som måste motverkas då av centralbanker och kanske även myndigheter i övrigt. Ja, och som psykologiskt leder till en typ av rädsla som också gör att det är väldigt svårt att ta sig ur den här typen av situationer. Nej, för jag intervjuade förra veckan ordföranden för UBS, som då brukar kallas för Europas mäktigaste bankman, något som han inte var helt obekväm med att kallas, märkte jag. Men han har ju drivit, Colm Kelleher heter han har ju drivit den här tesen ganska mycket för de som följer internationell affärspress, att så här, titta på skuggbanksystemet. Traditionella banksystemet är överreglerat. Nu kommer det hot om mer kapitalkrav här. Det är där borta i det här skuggbanksystemet som de verkliga riskerna byggs upp. Varför tittar inte politiker och reglerare på det? Där kommer nästa finanskris. Det kan mycket väl vara så, men det känns också som ett otroligt bekvämt
narrativ, om man är en traditionell storbank som inte vill bli mer reglerad, att då prata om kackerlackorna där borta och driva det här narrativet att vi skärpte oss minsann efter finanskrisen, men då flyttade de riktigt farliga riskerna dit. Det är liksom för bekvämt. Man blir som journalist varför säger ni det här hela tiden till mig? Vad är agendan? Så känner jag. Och man kan ju mycket väl ha en agenda, det vill säga att man tycker att det är en konkurrensnackdel man blir utsatt för. Men det behöver inte betyda att inte argumentet också är giltigt. Det vill säga det kan fortfarande vara kackerlackor. Det kan fortfarande vara kackerlackor där borta. Men sen är det här med timing som vi ofta återkommer till. Att, jag säger inte att det här inte kan bli en ny finanskris så småningom, men att det skulle vara nära förestående. Jag tänker att våra lyssnare räknar med att vi försöker eller att vi pratar om det som kanske är någonting som händer inom hyggligt snar framtid, så har jag svårt att se att det här är det som kommer brisera. För att vi har ju då skuldsättning som vi återkommer till regelbundet i stater som ju är liksom mycket mer potentiellt alarmerande. Och där har vi ju, det är helt andra mekanismer, inte helt andra, men det är ju delvis andra mekanismer som då påverkar, eller som styr ett sånt förlopp. Så att det är fortfarande så att i många viktiga ekonomier så ser inte näringslivet ut att vara överdrivet skuldsatt eller liksom i stora problem, och inte heller hushållssektorer faktiskt, utan det är ju just staten som har dragit på så mycket skuld. Just det, otippad slutsats inte för den här podden. Det är obligationsmarknaden du ska titta på. Alltid. Nej, jag tycker också att i det här narrativet om kackerlackor i skuggbanksystemet, man skyller för mycket på reglerarna. Det är väl kanske inte så otippat att jag ska försvara staten här och alla försök att reglera finanssektorn. Men det är inte så konstigt. Det är inte bara så att man reglerade för mycket och så försvann risken ut i någonting som man förstod ännu mindre. Det här var ju också en era, dels när räntorna var väldigt låga. Det är inte konstigt att saker och ting rör sig ut för att leta efter någonting där de kan tjäna mer pengar, och det var också en era av väldigt mycket innovation inom fintech och så vidare. Jag tror att även vanliga människor, hur man relaterade till banksystemet, förändrades av att man kunde jämföra lån på nya sätt, ansöka om lånprodukter på nätet. Så det var liksom inte bara reglerarna, utan det är som en teknisk utveckling och en effekt av de låga räntorna också som har skapat det här skuggbanksystemet där det då eventuellt bor en massa kackerlackor. Vad vet vi? Ja, men apropå eventuella kackerlackor i skuggbankssystemet, låt oss prata om krypto som definitivt är en del av den här världen. Där har det ju skakat, det brukar ju skaka, men det har skakat på ett sätt som har påverkat inte minst Trump-familjen själv, som gillar den här typen av investeringar. Trump-familjens förmögenhet har enligt Bloomberg Billionaire Index fallit från 7,7 miljarder till 6,7 miljarder bara på grund av då vad som har hänt med krypto på sistone. Claes, är det här intressant? Vad är det som händer här? Ja, men det är ju jätteintressant faktiskt, för att man kan ju säga att har man följt Bitcoin genom åren så vet man ju att krascher betydligt större än den här som vi har sett hittills har ju varit frekventa. Och på det sättet så är det ju inget nytt. Det som är nytt är att vi nu har mycket större spridning av ägandet av krypto, inklusive då finansiella institutioner, stora finansiella institutioner. Och det vi har sett på slutet nu, om man har följt svängningarna på börsen, inte minst när det gäller techbolag i USA och så vidare, så har ju faktiskt Bitcoin då, som ju är liksom, kan man säga, det digitala guldet, som man får väl säga är den bästa analogin, tycker jag, för Bitcoin just nu. Det har ju faktiskt nästan föranlett svaghet i börsen, framförallt när det gäller det här AI-temat. Och det finns ju liksom ingen fundamental logik att de skulle gunga med varandra väldigt högfrekvent sådär, för det är ju liksom AI och tech är ju ett tema och Bitcoin är ju något helt annat. Men det skulle ju kunna vara så att det finns liksom portföljeffekter snarare, för att när många äger en tillgång som faller i pris så kan det ju föranleda att man gör omviktningar i portföljen, man tvingas sälja och så kanske man tvingas sälja något annat och sådär.
Så att på det sättet så har ju bitcoin eller krypto generellt större möjligheter att påverka bredare marknader idag än än som var fallet för några år sedan när det här var mer av en liksom företeelse i periferin som inte styrde. Alltså, det var ju snarare så att finansiella institutioner kanske log lite grann när grejer som bitcoin föll i pris, men nu smärtar det lite mer. Okej, så att risken här är krypto har alltid gått upp och ner mer än mycket annat, det har vi alltid vetat, men det är nu mer integrerat i det finansiella systemet och då är riskerna, om jag hörde rätt, inte bara annorlunda utan också större. Är det vad du säger? Ja, men det är ju, jag kan inte se det på något annat sätt. Sen ska man inte överdriva spridningseffekterna, men att det finns mer av portföljeffekter, det vill säga att man måste anpassa portföljen för att en tillgång faller mycket i pris. För i och med att ägandet är mer utbrett och mer bland, kan man säga, traditionella investerare i finansiella marknader så bör det ha den effekten. Mm. Så krypto, kackerlackor och klart svagare arbetsmarknad var de 3 temana här i veckan för världens största ekonomi, USA. Hur ska vi sammanfatta krypto? Definitivt större risker där. Kackerlackor, vi är lite osäkra på hur stora och systemfarliga de är, även om de kan finnas i det här skuggbanksystemet. Och den klart svagare arbetsmarknaden i USA, för tidigt att säga, stämmer det Claes, vad det beror på, men definitivt oroväckande? Alltså jag tror inte, oroväckande kanske ett starkt ord. Det är ju så fortfarande att USA förväntas bromsa in lite mer. Det är snarare som att titta på förväntningar på amerikansk tillväxt, så har de gått upp lite grann på slutet. Så att det är ju inte så att en amerikansk recession egentligen har, det kan ju alltid dyka upp recessioner och egentligen när som helst av någon extern chock, men vi har inte riktigt ingredienserna för en sån recession här och nu, utan det är snarare så att det är lite svagare tillväxt, men inte heller det är liksom någonting man behöver ligga sömnlös över. Och lite mer jobblös tillväxt. Så kan det vara. Så kan det vara. Vi får se när vi får med data. Nu går vi vidare. Brukar du tänka, om jag bara kunde förstå kulturen lika bra som jag förstår konjunkturen, ja, då är det till Mammons rike du ska. Det är som världsekonomin, fast mindre Fed och mer Freud kan man säga. Mammons rike finns på efm.se och i appen. AI-bubblan har vi pratat mycket om de senaste veckorna. Förra veckan tror jag vi bråkade rätt mycket om det här är någonting som man kan tro på eller inte. Där du visade dig tro ganska mycket på den här nya AI-tekniken. Och nu visar det sig, Claes, att du inte är ensam här att från ett lite otippat håll tro väldigt mycket på AI. Det har nämligen visat sig att Berkshire Hathaway, alltså Warren Buffetts världens mest kända investerare, har gått in ganska stort i Alphabet, som vilket tolkas som ett bett på AI-tekniken. Du och Buffett, Claes Måhlén, och några till i och för sig. Men vad säger du om det här? Ja, det är väl ett trevligt sällskap att hamna i. Sen vet jag inte, han styr väl inte investeringarna så explicit längre. Men man kan ju faktiskt investera i Alphabet, alltså Google, både baserat på deras AI-framgångar, för det får man ändå säga att de har ju lyckats rycka upp sig ganska rejält efter att ha varit definitivt omsprungna av OpenAI, så levererar de nu modeller som är på par eller kanske till och med bättre. Men de har ju också egentligen en verksamhet som traditionellt sett är närmare den typen av investerare som Buffett gillar. Alltså begriplig och med väldigt hög lönsamhet, alltså deras vanliga sökverksamhet, som förvisso då kanske är utsatt för ett hot eller är utsatt för ett hot av den nya AI-tekniken och att folk söker på andra sätt och sådär. Men de försöker ju ha båda de här benen att stå på, vilket ju har övertygat i alla fall marknaden att de är på rätt håll, på rätt väg. Jag tror att anledningen till att man reagerar på att just Buffett, och även om det inte är Buffett på det sättet, går in i den här typen av bolag är för att han just är känd för den här filosofin att man ska inte investera i en bransch som man inte begriper. Och att det här lite tolkades som att, fattar de den här AI-grejen, för det gör ingen av oss andra. Eller? Mm.
Ja. Nej, absolut. Det och, men man kan säga då att det är ju inte det mest, det är inte det kanske inte är det läskigaste av de bolag som är långt framme i AI-tekniken att investera i. Men stämmer det här, Claes, skulle du säga generellt? Man ska bara investera i saker man begriper. Det utesluter ganska mycket, känner jag. Ja, alltså det beror på vad man menar med begriper. Det är svårt om man ska kunna allting. Och på vem man är, hur mycket man begriper. Ja, exakt. Jag tror inte man ska liksom inte förvänta sig att man kan begripa precis allting i produkter och ett företags verksamhet. Då har man ju liksom en ribba som nästan omöjliggör alla typer av investeringar. Men att man ska vara medveten om risker, och liksom, det är väl kanske ännu viktigare än att begripa själva företagets verksamhet. Just det, begrip nedsidan i alla fall. Även om du inte begriper hur de tjänar pengar, så begriper i alla fall hur de kan förlora pengar. Och det är ju Warren Buffetts mest kända citat om investeringar. Don't lose money! Det är ett bra råd, eller hur? Det låter enkelt. Det låter enkelt. Warren Buffett i alla fall skrev för 2 veckor sedan sitt sista brev till aktieägarna. Killen ska gå i pension. Var du ledsen över det här, Claes? Män har ju ofta en del känslor för Warren Buffett. Nej, men är du en sån här man som har mycket känslor inför Warren Buffett? Kan du förklara mäns känslor för Warren Buffett? Jag kan väl kanske säga då att jag har väl, du vill ju gärna hitta man crushes som jag har, och då har jag mer då på Charlie Munger. Nu är inte han med oss längre, men jag tycker han var ju faktiskt ännu mer av en, inte bara citatmaskin, utan mer av en så här, filosof kanske. Mycket klokt han har sagt genom åren. Det har ju båda herrarna såklart. Och de jobbade ihop. De jobbade ihop, ja, det var ju parhästar. Ja, men jag tyckte liksom att han var ofta ännu... Ja, man kan lyssna på honom ett tag och lära sig mycket om livet och investeringar. Okej, så inget Buffett-fan på det sättet. Men eftersom jag Warren dissar Buffett... inte Buffett. Du dissar inte Buffett, nej, men eftersom Warren Buffett har nu gått in i AI-bubblan, eller uppfattas ha gjort det... Och i pension. Och in i AI-bubblan och in i pension, bra sammanfattning, så har jag gjort veckans lista på Warren Buffetts 3 mest förolämpande citat om Wall Street. Spännande. Ja. Warren Buffett gick ju lite mot strömmen och hade en del att säga om de som uppfattades simma med strömmen. Så plats nummer 3 av Warren Buffetts dissar mot Wall Street. Här kommer den. Wall Street är den enda plats dit folk åker i Rolls Royce för att få investeringsråd från personer som själva tar tunnelbanan. Ja. Det är en annan variant på If you're so smart, how come you're not rich? Varför åker rika människor med förmögenheter till folk som själva inte är så pass rika med så pass stora förmögenheter och tar råd om hur de ska placera dessa? Stämmer det här, Claes? Ligger det någonting i det här, eller är det bara en diss? Det är en bra saying. Jag bara funderar på om det inte liksom finns... Man behöver ju inte ha hjälp med hela portföljen. Ja, nej, jag har inget... Nej, men det kanske, om man ska tolka det lite mer filosofiskt eller lite mer i enlighet med Warren Buffetts investeringsfilosofi, så finns det väl någonting där att de som då åker Rolls Royce har byggt upp företag genom att sälja någonting tråkigt väldigt länge, typ kattmat. Och det är egentligen enligt mycket av Warren Buffetts filosofi så man verkligen tjänar pengar. Och sen så det som kasinot i Wall Street håller på med är ofta någonting annat. Så det är egentligen de som har byggt upp förmögenheter genom att bygga upp långsiktiga företag som är de som kan någonting här. Det är en hård dragning, men ändå. Ja, man ska försöka precis, göra men det beror ju lite... Det beror ju på vilka, alltså Wall Street och finansindustrin generellt kan ju erbjuda ett väldigt brett paraply av investeringar som är svårt att skapa på egen hand. Så att det beror på vad du är ute efter. Det är väl egentligen det man ska försöka försvara Wall Street med då. Ja, bra. Nej, men en bra diss i alla fall. Plats nummer 2. Warren Buffetts mest förolämpande citat om Wall Street.
Aktiemarknaden är en maskin som flyttar pengar från de otåliga till de med tålamod. Ja, men och det tycker inte jag är en diss. Det är väl egentligen en hyllning. Det är det som en stor, viktig roll för det finansiella systemet. Inte den enda, men det är ju att flytta, kan man kalla det då otåliga till tålmodiga, men också de som vill ha risk till de som inte vill ha risk. Så det är ju, det är ett bra citat, men det är inte en diss, skulle jag inte säga. Varför inte då? Han säger ju ändå att, eller jag menar att aktiemarknaden då fyller sin funktion och att alla så suckers som bara är otåliga och flyttar sina investeringar på ett sätt som Buffett inte hade tyckt var bra, de är bara suckers och den här maskinen översätter deras allmänna oduglighet till det korrekta utfallet, vilket är att någon annan blir rik. Ja, alltså suckers eller bara andra preferenser. Andra preferenser. Klas. Okej. Plats nummer 1, Warren Buffetts 3 mest förolämpande citat om Wall Street. Om aktiemäklare fick betalt för att göra ingenting, ja då skulle de kanske också börja rekommendera dig att göra ingenting. Vad menar han med det? Det är klart att det som är transaktionsbaserat inom finansiella systemet kommer ju som alla instrument skapa fler transaktioner. Så att så är det ju. Han säger här att det finns incitament på Wall Street som handlar om att få folk att handla, få folk att göra väldigt många saker, få folk att vara otåliga. Men vad man i själva verket vinner på är att vara tålmodig och hålla saker väldigt länge, vilket Warren Buffett tenderar att göra, och men att det inte ligger i aktiemäklarnas intresse att uppmuntra folk till att göra det som de egentligen hade tjänat på, för att incitamentstrukturen är fel helt enkelt. Så alltså ska man inte ta sin Rolls Royce till Wall Street. Så tolkar jag det. Med min Rolls Royce. Och ska man återigen, eller om jag ska ta på mig rollen att försvara då, så kan man säga att den otåligheten som då kritiserades på plats 2 och den här liksom incitamentet att skapa transaktioner, båda de leder ju till att det blir likviditet i marknaden. Och det i sin tur skapar ju en bättre investeringsvilja. För om du vet att du kan sälja grejerna du köper, ja, då vågar du ta mer risk, och tar man mer risk så skapar man förutsättningar för i slutändan då teknisk utveckling och all annan utveckling. Så att det är ju, man kan beskriva det så, men det är fortfarande inte, det finns ju definitivt en framsida av den då, kan man säga, otåligheten och så även Buffett behöver andra människors otålighet för att kunna göra sina affärer, är vad du säger? Ja, kanske inte just Buffett då, men många andra som inte har riktigt de djupa fickorna måste veta att det här ska gå att sälja om jag behöver pengarna snabbt. Att Warren Buffett är för det här med tålamod, det är ju ganska tydligt, och vi måste nu tålmodigt vänta på mer data och information om vad som verkligen pågår i världens största ekonomi, USA, på grund av den här federala nedstängningen som har gjort att man inte har kunnat se in i den här maskinen. Så där krävs det tålamod, eller hur Claes? Och det krävs också tålamod för att ni kommer att behöva vänta i en hel vecka på nästa avsnitt av Världsekonomin. Så praktisera lite Warren Buffetts tålamod, och är ni otåliga så kan man även lyssna på vår systerpodd Börsur med Gabriel Mellqvist och Henrik Mittelman som kommer ut på fredagar, eller så kan man vara tålmodig och skippa det och vänta in Världsekonomin. Tack för oss, vi ses igen om en vecka. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.